Jaha, så var det dags för en ny reparation. En färl eka som man använde i färlan. Och den är bred och bärig. Och den var vitmålad förstås så att man skulle se eller som kamouflage på isen när man drog den på isen. Och det här och sen så hade man ju förstås den på släp när man körde. Och det här han då drog upp den på isen då emellanåt och den var oftast fullastad med selar. Man hämtar ju dem från de där de blev skjutna på isen med ekan. Den här reparationen är ju förstås nu då en sån reparation att han ska inte användas något mera, men att han ska hängas upp i ett museum. Och så är det ju då förstås att han får ju sidor som använder ut, men att som det värsta, han ska ju vara hel. Han får nog vara sliten, men han ska vara hel. Det ska på det viset funkar. Men det var ganska bärig för. Jag tror att det här är fören. Aktern är smalare till och med. Så, men det ska ju förstås oftast då hoppas i fören. Som kanske då var bra att det var lite mer bärande. En stor kar som stiger i från isen. Och då var ju som det stöd här då som man inte skulle halka. Här fanns det en farväl nog till den, men jag vet inte om jag har funnits något mer än en. Det ser ju ut att det ska vara tre bottenstockar i den här, men att jag vet inte om det blir bara den här ena som finns. Men att, och så finns det nog ett sittbrev eller toft som kommer hit. Men det här ska ju inte då heller vara en stor reparation, utan det ska nog bara vara en sån ansiktslyftning. Men jag tänkte att man kan ju lite arkivera det här, och det här är en sån där speciell båt som användes vid seljakt på 50- och 60-talet. Seljakten slutade ungefär vid 70-talets mitt. Den här fören var ju bred och bärig som sagt, och så hade den ju då två medar här under. Det syns väl inte så bra här. Och den är väldigt som lätt att då, eller lätt, inte det är ju lätt, men att den är lättare att få upp på isen. När den hade medar ända som gick ända upp till iskanten. Och det här han. Men han är ju förstås, när den har blivit sned nu när den har stått. Den hade väl varit på sid, på ena sidan, kanske 40 år, så att klart att det sätter sina spår. Ja, nu börjar med att ta bort yttre sudribban på båda sidor. Och den var ju förstås då slut då. Och det här, och så ska jag ta bort den här inre sudribban också. Så blir det de båda jag gör ny då, på båda sidor. Men det får räcka då. Så han håller att hantera. Det här inre sudribban är nu spikad genom bordläggningen, genom spante. Och så är det nådad eller krökt på. Nådad brukar vi säga. Så är det krökt då på andra sidan och in tillbaka. Och det här är en furuspikning som är cirka 60-70 år gammal, kan man väl tänka sig. Och
Den är relativt bra i skicken nu. Och här har vi en ny, samma storlek och samma fabrikat. Mustard Force. Och det här är då en varmsinkad furuspik kallas. Men den här båttypen eller arbetsbåtarna som var förr i världen så har oerhört hård påfrestning genom sitt arbete som de användes till. Inte en enda vrang eller spant avbrakar. Det är ju ganska bra när man får sett inre surdribborna och yttre surdribborna så spikar man dem i båda i varader så som är färsk så då blir det ganska hållbart fast det spanten eller vrängarna är spruckna lite så det så. Men att när det far igenom så liksom jag har varit förut har kommit igenom spik. Man tar det försiktigt så att man inte lägger sönderna extra som inte ska vara sönder inte. Nu är den här färlekan färdigt reparerad, en sån liten snabb reparation. Färlekan från Skaftung i sydöstra botten. Jag måste limma på en bit här så att det ska blås bort när jag kör med transporten. Det var så ruttigt. Men som sagt, nu ska jag dras på som det svart tjärad och så då blir det ju som i princip att allt det täcker allt som det ska tvättas lite först och så. Så ska han till museet då sen, så får han vara där då. Man kan inte, jag satt på som det järn hit där som det skodda grejer här. Fram och bak så. Som var från begynnelsen. Så. Jag har ju också brukat ta upp mätningsritningar på som det gamla båtar för att få dem arkiverade i mitt eget arkiv. Men jag har så många utav det här sorten som jag själv har gjort.
Så den är nu inte märkvärdig. Och den här är egentligen då den som gör det så gör sitt vis och den andra som gör åt sig, så gör det på ett annat vis. Så att det är som, men att eka som eka. Och den här var nu då 11 fot, 3,35 någonting lång. Men han är ganska bred. Ja, vi ska se. Han är 1,56 bred, så han är nog ungefär 15 cent bredare än en vanlig eka som man ror i. Men de här också användes faktiskt till något annat också. De brukar lastas med sån där ankaren till olika sorts fiskeskyt och ryschor och sånt där. Så hade man det här på slep och det, så hade man ankaren i det här. Så på det viset så använder man den också nog till sån där transportbåt.